Hej och välkomna till Spartacus. Vi håller på att sätta upp för en liten utmaning som vi har fått från Magnus Andersson, eller jag personligen har fått den då, ska sparka en boll över målet. Killarna håller på att sätta upp där borta. Vi hoppas att det blir hyfsat i alla fall. Sista gången jag sparkade en boll var jag kanske 7-8 år, så hemma hos mormor i Newcastle. Sparkade han över till andra sidan grannen där, med en sån här stor hund som bet sönder rugbybollen. Och då fick jag ju en jävla massa skit av mina kusiner förstås. Men hoppas det går bättre idag. Hej då! Ja! Yeah. Där ser vi. Nu ska jag då börja med lite uppvärmning, lite allmän stretching. Och ja, det är bra. Bara så här. Jag har sett på tv att han gör det. Det känns riktigt varmt och gött. Nu är lite armhävningar. Jag drar ju bara där. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 räcker. Nu har du armarna jag värmde, men skit i det. Det blir nog bra där ändå. Syns om en liten stund. Jag har ju sett på tv att man kan ha lite tics och grejer, och det har ju inte jag normalt, eller en del i min omgivning kanske tycker det då, men jag vet inte riktigt. Något får man säga, är det verbala tics så är det ju, jag är jävligt bra på det. Men vi får se om det blir några. Personligen tycker jag att ansatsen är suveränt viktig, så att ja, häng med. Tjena gubbar, hur gör ni det här med ansats? Är det viktigt eller? Tänk inte så mycket. Nej, det är normalt för dig. Få ett bra tillslag. Huvudet ner, fokusera på bollen. Tänk inte riktigt på vad du gör, bara sparka den. Lite som när jag kör bil då. Ja. Jag hoppas ingen ser att vi gärna gör en grej här. Men okej, jag fortsätter att ta en sats. Ja, lycka till. Det där gick ju som en dans skulle jag vilja säga. Det får ni ju avgöra själva där ute, men det var vad jag kunde ge er så att säga. Jag ska ju skicka en utmaning vidare, och det gör jag faktiskt till Ivan Vitus som är hemma och lite krasslig. Och det ska bli för jobbigt för honom, så utmanar jag honom på att göra 10 stycken huvud, axlar, knä och ja, tå då. Videofilma, lägga upp när han känner sig kry och pigg. Get well, Ivan, jag håller på dig. Your body. Huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Det är Spartacus hacka till dig Ivan, den får du nu när du är sjuk. Vi vill se en video när du gör samma sak. Det är din utmaning. Own it! Kolla den, kolla. Varsågod. Tack. 102, 103, 104, 105, 106, 107, ja, fortsätter hela natten om det är så, 108.